Per Kjøsberg, du ser lite blå etter ut, hva det som har hendt? Nei, men vi sa vel at noen måtte offre seg å kjenne på vattnet her, og det var den der stå, jeg vet ikke hva de heter, ståbrædene. Det var det svåraste alternativet? Ja, det var litt for tufft i den här vinden. Det blåste upp där ute och så valde jag en lite för svårighetsgrad på brädan, tror jag. Hur är det nöjd där med ditt val just nu? Nej, men det känns jättebra. Det är ändå ganska skönt i luften och vattnet också. Så att, jag var lite oförsiktig där. Lite övermodig. Gick för bra i början. Ska du beskriva vad som hände i detalj? Ja, men jag försökte vända i den här vinden och så höll jag på att vippa fram och tillbaka och så halkade jag och så låg jag på rygg på brädan 3 sekunder innan jag bara vält i. Och om du uppskattar temperaturen i vattnet? Ja, men det är nog i alla fall 16-17 grader, så att det är friskt. Och vilka temperaturer brukar du bada normalt sett? Ja, men jag har en badkruka, så att, 23 plus. Så att det här är, ja, men det är, man kan skryta lite att man har badat, men inte säga hur det gick till. Så att,